känns helt underbart att du gick vidare. Det går nästan inte att beskriva i ord. Vi är bara så lyckliga och fyllda av positiva känslor. Så det, nej, vi är bara så lyckliga. Det är jättekul, verkligen. Resan känns väldigt lång på något sätt. Och det är nu när det väl händer att man faktiskt vinner någonting som man tycker man är värd. Så för man kan inte riktigt ge på det själv, känner jag. Nej, men sjukt. Det är fan bästa spelningen någonsin. Alltså folk såg det fram vid scenen och headbang och bara klappa händer någonting. Nej, det var sjukt kul. Och att man vann var ändå pricken över hit. Ja, gräddigt på något sätt. Ja. Vi kände det ändå innan också. Att alla var en enhet och vi gick upp tillsammans. Och, ja. Man fick respons från publiken. Ja, direkt efteråt. Vi kände att vi gjorde någonting bra ifrån oss och det kändes verkligen bra. Och när omröstningen kom, det kändes jättebra. Det var nog bästa någonsin. Den responsen vi fick från publiken var helt otrolig. Det var så kul att spela. Det var verkligen roligaste spelning. Ja, det var nog bästa också. Men det kändes som att vi hade så mycket att ge och de tog emot och gav tillbaka, du vet. Det var verkligen givande och tagande som kändes 100% verkligen. Mm. Att de bara började klappa händerna liksom, utan ens behöva... Vi har inte ens tänkt på att man faktiskt kan klappa händerna på det stället liksom. Så det var ju väldigt speciellt. Ja. Den enda som går att jämföra i spelningsväg är ju Emiensa slussen förra året. Men det här slog det, så det var allt jag kunde drömma om i alla fall. Så det är häftigt. Ja, det är häftigt.